Under onsdagen var det partiledardebatt, men det var utanför kammaren som det stora dramat kom att utspela sig. Det började med Sverigedemokraternas beslut att stödja Moderaternas budget. Anna Kinberg Batra svarade att Sverigedemokraterna får rösta på vad de vill, men att hon inte vill bidra till att kasta ut Sverige i ett politiskt kaos. Men det var bara början. Under pågående debatt uttalar sig Ebba Busch Thor om en gemensam alliansbudget. Ja, det jag ser som ett alternativ för Kristdemokraternas del, det är att vi röstar för en budget som vi har haft inflytande över. Men vi har ju i alliansen sedan tidigare sagt att vi är beredda att gå fram med en gemensam alliansbudget om så krävs och att axla ansvaret i en regeringsställning. Och min uppfattning är att de samtalen behöver vi ha snarast om när vi kan gå fram med en gemensam alliansbudget. Kinberg Batra blir helt tagen på sängen och kommenterar utspelet så här. Vi ska kunna lägga en gemensam budget för vi är redo att regera och ta ansvar när vi kan bära regeringsansvar senast 2018. Det är ju inte aktuellt nu, så den frågan är för tidigt väckt. Men kan det vara aktuellt nästa år? Den frågan är för tidigt väckt. Nu lägger vi enskilda budgetar nu i höst. Och vi vill kunna regera tillsammans och då kunna presentera en gemensam ekonomisk politik. Vi kommer återkomma gemensamt när vi har gemensamma alliansbesked att ge. Det har vi inte idag. Vad tänker du då kring att Ebba Busch Thor tar upp den här frågan redan nu? Det får stå för henne. Jag vill inte föra sådana förhandlingar i vare sig Twitter eller massmedia, utan det tar vi i samtal mellan partiledarna. Efter partiledardebatten kommer statsminister Stefan Löfven ut till kammarfoajén och delar med sig av sina tankar kring utspelet. Vad tänker du kring att Ebba Busch Thor kommer med det här utspelet under pågående partiledardebatt? Jag tänker att det måste vara totalt kaos i Kristdemokraterna. Och det kommer två vitt skilda besked under riksdagsdebatten. Att en partiledare går runt här ute och ger ett besked och så säger den som ersätter henne i kammaren ett annat besked. Det tyder på kaos i Kristdemokraterna.